Hej! Varmt välkomna till den nionde nätverksträffen för immersiva medier. Det är en nätverksträff som denna gång arrangeras av Riksantikvarieämbetet tillsammans med Kalmar läns museum. Jag heter Nina Jäklöv och är, arbetar som verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet. Idag är jag bisittare för vår värd är Kalmar läns museum. Och med det så vill jag lämna över till museichef Örjan Molander. Tack så mycket. Tackar. Jag ska börja med att berätta lite kort om vad Kalmar läns museum är för någonting, och vad vi jobbar med. Och, eh, den första bilden här visar fyra bilder ifrån vår verksamhet, Längst ner till höger där så ser ni en översiktsbild från vattnet med den stora Kalmarskylten och Länsmuseet-byggnaden i bakgrunden. Så en av de här stora tegelbyggnaderna, där håller vi till och där är vi just nu också. Ovanför så ser ni vår kollega Jenny som erbjuder goda pajer och mat i vår restaurang och kafé. Nere till vänster så står Nettan och Gabi och är på väg ut på något pedagogiskt uppdrag och ska berätta om något spännande för något turister kanske, eller för besökare, eller kanske en skolklass. Och ovanför uppe till vänster så ser ni ett par grävande arkeologer som håller på vid Sandbyborg och jobbar. Sandby Borg har ju varit som en utvecklingsplats för oss kring det arkeologiska och allt det fantastiska som har hänt där, men också kring mycket av det vi ska prata om idag under dagen. Med, med det, den digitala utvecklingen, GIS, och 360, och 3D och så vidare. Mm. Lite kort om vad Länsmuseet är för någonting. Då. Vi är en stiftelse och har vårt säte här i Kalmar. Och vårt uppdrag är att jobba i Region Kalmar län. Och genom våra olika verksamheter så är vi ett ganska stort regionalt besöksmål. Och vi är Verksamheten är ju naturligtvis viktigast just här i Kalmar län, där som är vårt säte och vårt verksamhetsområde. Och tillsammans med de andra länsmuseerna så bildar vi Sveriges största museum, eftersom vi omfattar hela Sverige och hela landets yta. Här på Kalmar museum så vi har vi har några unika varumärken. Regalskeppet Krona tror jag många av er känner till. Och det balanseras med Jenny Nyström, som är en känd konstnärinna som bodde och verkade i början av sitt liv här i Kalmar. Och vi har en fast utställning med henne. Men vi har också Sandby borg som det senaste varumärket, som jag nyss nämnde. Vi är ja, ett förhållandevis stort länsmuseum med ungefär 75 anställda och omsätter ungefär 65 miljoner. Och vi har också en ganska omfattande uppdragsverksamhet, eh, utöver det, den ordinarie museiverksamheten med, med samlingar och besöksmålet. Så mycket av arkeologi, byggnadsvård och konservering bedrivs i uppdragsverksamhet. Och, eh, så även en del av den pedagogiska verksamheten. Ja, vi har ju stora samlingar och fina museimagasin i den gamla Volvofabriken. Någonstans bortåt en miljon föremål har vi nog, beroende på lite grann hur man räknar. Våra värdeord de lyder kunskap, samhällsnytta och tillsammans. och De försöker vi ha som genomgående tema i allt, all den verksamhet som vi bedriver på länsmuseet. Eh, kunskap samlar vi på oss på många olika sätt. Inte minst genom uppdragsverksamhet, konsultverksamhet, forskning och så vidare. Samhällsnytta, vi vill ju vara ett museum som verkar i samtiden, med ett långt tidsperspektiv, både bakåt men även framåt. Vi jobbar med framtidsresor och försöker vara med och påverka dagens och framtidens samhälle. Och tillsammans med er och många andra så vill vi göra det här möjligt. Våra inriktningsmål för den här närmaste perioden, 23-24, det är en kulturarvsinstitution i tiden. och Det handlar mycket om hur vi jobbar med våra offentliga anslag, hur vi är en offentlig aktör i Museisverige och i regionen här. Lockande länsmuseum det handlar mer om hur vi utvecklas som besöksmål, hur vi är en del av besöksnäringen. Och bäst på plats i Region Kalmar län, det handlar ju mer om vår regionala verksamhet, runt omkring i hela länet, som vi bedriver på många olika sätt. Ja, några olika aktuella utvecklingsfrågor då. Att vi vill ju vara mer aktiva och vara delaktiga, och jobba verkligen i länets alla tolv kommuner, som det handlar om för vår del. Och länet omfattar i hela Öland och Smålandskusten. Ja, och vi vill, vara, vill ju vara en del av besöks, besöksnäringen och besöksnäringsutvecklingen. Och, eh, vi ser att kulturarvsområdet är lite outvecklat. Och där tror vi att det området och den sektorn, eller det området, där, där kan vi ta en större del. Och vi har jobbat med ett stort utvecklingsprojekt som heter Unika historiska Kalmar län de senaste två och ett halvt åren. Ja, och så är det potentialen i den digitala utvecklingen. Det är ju mycket av det vi ska prata om här idag. Då. Där finns det ju fantastiska saker. Eh, och vi har försökt att ta viktiga och stora steg framåt. Naturligtvis med den, den grundläggande IT-driften med databaslösningar. Vi gick över till Primus Digitalt Museum för några år sedan. Vi har jobbat väldigt mycket med den digitala utvecklingen och, och digitaliseringen av våra administrativa processer, eh, lönehantering och så vidare. Vi har också möjlighet att vara i just den här lokalen, vår föreläsningssal här på Kammarlands museum, som vi under pandemin byggde om till en studio. Med, med, mycket, med fasta kameror, fast belysning och så vidare. Så våra onsdagsföreläsningar som man förr bara kunde ta del av lokalt här på plats, de webbsänder vi nu och man kan ta del av i efterhand. Vi har också lanserat och byggt en helt ny hemsida, som kom under 2022, som är en viktig förutsättning för att kunna... Eller en viktig plattform för att bedriva mycket av den här digitala verksamheten. Genom framförallt den arkeologiska verksamheten, så har vi jobbat mycket med GIS, geografiska informationssystem. Och det kommer vi få höra mer om en liten stund. Och där har vi verkligen jobbat med att tillgängliggöra kulturarvet så att man kan följa det vi gör ute i fält vid en arkeologisk undersökning online och sitta hemma vid datorn och se vad vi upptäcker för någonting. Vi har som en effekt av Sandby också byggt en VR-studio. Man kan ta del av olika VR-upplevelser. 3D-aktiviteter, 3D-dokumentationer har vi gjort av utav platser, utav kyrkogårdar och kyrkor, utav och Det är något som vi tror kommer växa och bli allt mer viktigt och angeläget. 360-dokumentation kommer vi få höra mer utav om en liten stund också. Vi ska också stärka rollen som kulturinstitution och bidra till länets attraktionskraft och samhälleliga och demokratiska utveckling. Det låter nästan lite högtidligt och det är det faktiskt också. Vi vill ju ta en aktiv roll för viktiga frågor, för demokrati, för samhällsutveckling. Och där erbjuder vi många pedagogiska program, inte minst mot barn och unga, där vi känner att vi verkligen spelar roll, där kulturarvet är viktigt och vi kan agera som en fristående aktör. Ja, vi har ju spännande och fantastiska utställningar här i huset på länsmuseet. och de vill vi verkligen jobba med att utveckla, och utveckla utställningsmediet. Och Våra samlingar som vi ska ordna och tillgängliggöra. Vi har ju, fick ju nya lokaler för samlingar och arkiv för ett tiotal år sedan. Och där håller vi på att utveckla och ska flytta och digitalisera en stor del av de återstående samlingarna. Ja, så där glad blir man kanske när man kommer till Kalmar museum och Man får ta del av både något fysiskt och något digitalt. Men om ni inte har varit här på Kammerlands museum så är ni välkomna hit vid något lämpligt tillfälle. Och annars får ni ta del av oss digitalt och följa oss på vår hemsida eller via våra sociala medier. Tack så mycket.